Den här filmen ska handla om prepositionerna på och i. I det här rummet ser du många olika saker och det finns många prepositioner när man berättar om bilden. Vi börjar här. Jan bor i ett rum och kök. I ett rum och kök. Hans lägenhet ligger på andra våningen. På andra våningen. Han sitter på stolen och skriver. På stolen. På stolen. I muggen på skrivbordet står det några pennor. I muggen på skrivbordet. I muggen på skrivbordet. Det hänger en liten tavla på väggen. På väggen. På väggen. Det står en kruka i fönstret. I fönstret. I fönstret. En liten almanacka hänger på en spik. På en spik. På en spik. Frukosten står fortfarande på matbordet. På matbordet. På matbordet. Papperskorgen ligger på golvet. På golvet. På golvet. Det finns mycket skräp i papperskorgen. I papperskorgen. I papperskorgen. Katten Måns springer omkring på mattan. På mattan. På mattan. Det finns lite mat i Måns skål. I Måns skål. I skålen. Det ligger ett par jeans på sängen. På sängen. På sängen. Jan brukar ligga och läsa i sängen på kvällarna. I sängen. I sängen. Under täcket. I sängen. Här kommer några exempel med prepositionerna i och på med hus och byggnader. I ett hus. Jag bor i ett hus. I en affär. Jag går in i en affär. I en kyrka. Jag gifter mig i en kyrka. Gå i skolan. Min dotter tycker om att gå i skolan. På våningen. Jag bor på andra våningen. På operan. Imorgon ska vi gå på operan. På bio. Nästa helg ska vi gå på bio. På teater. Förra veckan var vi på teater. På posten. Jag ska hämta ett paket på posten. På banken. Jag måste prata med någon på banken. På sjukhuset. Min farmor ligger på sjukhuset. På en fabrik. Min man arbetar på en fabrik. På ett kontor. Jag arbetar på ett kontor.
Här kommer några exempel med olika rum. Här kommer några exempel med olika rum. I vardagsrummet. Han sitter i vardagsrummet. I hallen. Jag hänger min jacka i hallen. I köket. Vi äter frukost i köket. På toaletten. Jag måste gå på toaletten nu. Här är några exempel med geografi. I Sverige, som är ett land. Länder heter i. Vi bor i Sverige. I Stockholm. Stockholm är en stad. Städer heter i. Vi promenerade i Stockholm igår. I Åkarp, som är en by. Byar heter i. De ska flytta till Åkarp. I Skåne. Skåne är en region, ett distrikt. Det heter i. Min kusin bor i Skåne. På Kungsgatan. Kungsgatan är en gata eller väg. Gata, väg heter på. Restaurangen ligger på Kungsgatan. På torget. Vi ses på torget klockan 15. På Sicilien. Sicilien är en ö. Öar heter på. Vi bodde på Sicilien när vi var i Italien. På Mount Everest. Mount Everest är ett berg. Berg heter på. De vandrade på Mount Everest. Här är några exempel med några övriga ord. I parken. Vi hade picknick i parken. I skogen. Jag plockade svamp och blåbär i skogen. På landet. Vi har en sommarstuga på landet. På kusten. Vi var på kusten i somras. På kyrkogården. Mamma planterade blommor på kyrkogården igår. På lekplatsen. Barnen är på lekplatsen. På SFI. Ni studerar på SFI. Om du har ont någonstans på kroppen. I magen, i benet eller i ryggen, så säger man i. Jag har ont i magen. Här kommer några fler konkreta exempel. I sängen. Hon sover i sängen. I handen. Jag håller min penna i handen. I väskan. Jag har min mobil i väskan. På sängen. Hunden ligger på sängen. På handen. Jag har ett sår på handen. På bordet. Glaset står på bordet. Hoppas du förstår prepositionerna i och på nu. Lycka till!